Eskilstuna konstnären Zacharias Luhanko är efter 3 år tillbaka med en ny utställning på galleri Mats Bergman i Karlstad. Han har en spännande teknik som går ut på att han blandar bets och akrylfärg och sedan låter han tavlan ligga ute i regnet, och på det sättet så får den olika motiv. Tillbaka på galleri Bergman, 3 år sedan. Ja, det känns ju bra. Kul att se Karlstad igen. Och, men roligt att visa utvecklingen. Alltså, vart det har tagit vid. För det var ändå en början till det jag gör nu. Som jag visar på den här utställningen, kan jag känna. Just det. Du har en speciell teknik, minns jag. Ja, absolut. Och nu har tekniken... byggt vidare på tekniken. De ligger utomhus i regn på gräsmatta, eller nu har jag faktiskt fixat ett trädäck, så det blir också väldigt vackert med all färg som rinner. Där jag jobbar med olika akrylfärger, betsar och oljetyper som skär sig med varandra, och gärna om det duggregnar. Sen visst, vissa motiv regnar ju bort också. Och det var väl det jag tog vidare nu och har arbetat fram de nya naturstudierna, som jag skulle kalla dem då. Där jag kanske har byggt vidare och skapat mer motiv, bergskedjor, hav. Börjat experimentera mer med färger också den här gången. Har du någon klar bild framför dig när du börjar med en målning, eller? Jo, ja, men det kan jag väl tycka att jag vet att det kommer att bli... Det kommer att bli en blå naturstudie oftast. Eller jag vet kanske att det kommer att bli en gul naturstudie till exempel. Jag brukar säga att jag har inga perioder man kan kalla efter färg, men just nu jobbar jag mest i gult. Jag vill inte erkänna att man faktiskt har en färgperiod där. Så ja, det är mycket gult den här sommaren. Och bruna och svarta toner, absolut. Och dina verk är lite populära inredningsmässigt? Jo, absolut. Det är kul att de dyker upp i tidningar. Sen är det jobbigt, för man måste hålla koll också. Det är ingen som ringer och säger hej, du var med här. Så ibland bläddrar man och så ser man att oj, ja, men det var en målning, ja, roligt. Och det är alltid kul att se vad andra människor gör med målningarna i olika sammanhang, till exempel. Inredde ett stort vårdhem i Eskilstuna där kommunen köpte in 5 större målningar. För de ville skapa ett lugn där det skulle vara utåtagerande människor, och då hade de fått för sig att just de här blåa skulle ha en lugnande effekt på de boende. Och det är fint när de har en tanke bakom investeringen i konst och hur de vill arbeta med konsten, om den kan tillföra någonting. Ja. Sen finns det lite andra grejer också, lite udda skulpturer också. Ja, absolut. Jag visar ju min dödskalle. Den har jag inte visat i Karlstad förut, jag visar den i Stockholm och Nora bland annat. Det var en bekant som sa, hade visat den för en kompis på fotor, och sa han, åh vad häftigt, jobbar han med kokosflingor? Så han, nej, men det är naglar. Så det är 8 år som jag har samlat naglar från familj, vänner och bekanta och sådär. Och sen är det en skogsticka. Så det blev någon aztek-tolkning, sådär dödskalle-gud av något slag. Men naglarna är intressanta för att många kan sitta hos en
nagelterapeut och peta och dona med sina naglar och låta främmande människor hålla på. Men så fort man klipper av nageln, då blir den okroppslig på något vis och lämnar dig. Då blir den äcklig och otäck. Liksom. Det är väl lite fascinerande, kan jag tänka. Sen är det andra skulpturer också. Det handlar väl också om perspektiv, att man ser någonting på avstånd, men när man kommer närmare så blir det någonting annat. Som med tänderna här. Det är handskulpterade tänder i lera som jag har gjort och målat för hand. Och så byggt upp den här formen som blev ganska abstrakt. Nästan som en korall kanske. Och så är det vernissage nu den 14 klockan 5. Ja, och det känns alltid kul. Uppstår alltid någon intressant diskussion, spännande möten. Det är ju kanske då konsten får komma till liv också, när besökarna kommer och ger någon form av reaktion på det man har gjort. Jag vet ju vad jag tycker, kände och har arbetat med under de här åren. Det blir kul att se vad besökarna i Karlstad tycker, tänker jag. Och corona säkert är att komma hit också. Ja, de kommer ju hålla avstånd. Och så finns det ju en stor uteplats där folk kan gå ut och cirkulera och ta luft och hålla sig på avstånd. Mm.